Jag heter Kerstin Svensson och jag kommer uppifrån Norrland, 3 mil från Umeå, i en liten ort som heter Vännäs. Mm. Jag har haft stora besvär med mina lungor och allergi sedan 8 år tillbaka. För då jobbade jag i ett sjukhus, som det då heter, och där fick jag astma. Och det blev ut en allergi mot björkpollen då dels, och så sedan mot nötter och fisk och frukt. Alla frukter som har kärnor i sig och alla citrusfrukter. Jag kunde äta lite banan, och då menar jag typ 3-5 centimeter. Ja. Och jag blev skinnflådd in i mun. Jag kunde äta en halv deciliter blåbär. Mm. Och det var också skinnflådd in i mun. Och det var per vecka som jag kunde äta det lilla. Mm. Om ens så mycket. Och det här var ju då i 8 år. Nu var jag på en helande skola där man ber för sjuka i augusti. Det här var den 10 augusti som lektionerna hade börjat, och han, andra lektionen, så undervisade han om kunskapens ord. Och det var ju okej, men då skulle vi sedan då, de som fick kunskapens ord skulle gå fram och säga det, och så skulle vi då ha förbön. Men där säger jag, det var ett stort mirakel bara där. Det var ett 100-tal som gick fram och fick kunskapens ord. Och det tog ju sin tid innan det hade gått igenom det där. Mm. Så efteråt när vi skulle ha bön, så fick vi bara lägga handen på det sjuka stället. Och det här var en kvinna som hade fått ett ord om astma. Och jag tänkte, men det där gäller ju mig. Mm. Så att jag tog åt mig av det. Och när vi sedan bad där, så kände jag att Gud rörde vid mig. Jag visste att han hade rört vid mig. Och där till lunchen så skulle vi äta kyckling med currysås. Och jag började i vanlig ordning att peta bort currysåsen där. Men kände att jag kan ju äta det där. För det började inte klia i mun på en gång. Mm-hmm. Så jag åt upp currysåsen och tänkte, ja, då får jag se om det kommer någon hosta på kvällen och på natten. För det brukar inte bli så snabb reaktion när det var curry. Men det kom ingen sån reaktion. Och på kvällen så bad jag till Gud att han skulle ge mig kraft och styrka. Jag skulle orka de här dagarna. Och jag bad över det, för jag hade gått hem från mötet, för jag var så trött. Och då fick jag ett tilltal. Jag har redan gjort ett verk idag. Ett bestående verk. Och jag förstod inte där och då att det gällde helandet för astma och allergi. Det förstod jag inte. Men morgonen därpå, då kom orden tillbaka. Och jag visste att Gud hade rört vid mig. Så jag gick ner och åt i frukosten där. Och där hade de en fruktsallad som var väldigt färgrik. Den såg ju så god ut, den där. Så jag tog en skål. Och det var många skedar i den där. Och så åt jag. Min man bara stirrade på mig när jag åt, för han visste att jag kunde bli jättesjuk. Och jag kan ta om jag skulle aldrig fått ner det, för jag skulle ha blivit svullen i halsen. Bara på en enda gång. Men jag kunde äta upp det, och jag kände ingenting. Och det kom ingen reaktion. Då visste jag att Gud hade gjort någonting. Och sen så bad jag under förmiddagen där, Jesus, låt det vara fisk till lunch. Fisk som jag haft allergisjock på, så jag visste att det skulle jag aldrig kunna äta. Och det var fisk till lunch, och jag kunde äta det, och jag kunde äta även ett äpple till, vilket jag aldrig, alltså det var ju sånt där som aldrig jag skulle kunna göra annars. Och jag visste jag var frisk, och då sa jag till min man, jag ska gå över på Coop, för det var på andra sidan gatan då. Och där ska jag köpa frukt och nötter. Men så han, ta det lugnt. Och men så jag vet att jag är helad. Så vi gick över och köpte frukt och nötter. Och jag åt. Och jag kunde äta, och jag har ätit massor sedan dess. Jag fick trappa ner från mina astmamediciner, allergimediciner där jag var på en gång. Men det har fungerat precis. Jag har ätit massor med frukt. Jag äter 5 frukter per dag ungefär. Ibland mer och ibland 3. Men jag har ätit väldigt mycket. Massor med nötter, massor med fisk. Jag älskar fisk. Och jag är fullt frisk.
Jag är fullt frisk. Gud vill alltid hela. Och man ska inte ge upp när man väntar. Nej. Och han ska ha hela äran. För jag hade aldrig kunnat åstadkomma detta. Nej, precis. Det var bara Guds nåd och Guds kärlek. Och han älskar alla lika mycket. Han vill hela alla som vänder sig till honom. Amen. Hur var det innan du blev helad? Hur pass allvarlig var till exempel nötallergin och fruktallergi? Jag har haft nötallergi, har jag haft allergichock. Jag har blivit svullen i halsen och knottig. Jag har haft allergichock 3 gånger på fisk. Riktigt illa, alltså jag blev sjuk. Jag har inte behövt åka in på sjukhus, men jag har haft mediciner hemma. Och citrusfrukter har varit... Ja, svullen i halsen, även kärnfrukter, allting. Astma har jag fått bara rakt av, rakt upp och ner. Och provocerar man en allergi så då blir man ju bara ännu sjukare. Ja, och jag vet att min man hade ätit räkor en kväll. Och jag kunde inte vara i samma rum där man hade räkor, det var ju så. Och han hade borstat tänderna och det här var 1 timme efteråt. Och han kom in i sovrummet och... jag fick astmaanfall direkt bara att han kom in i rummet. Så alltså jag var riktigt känslig alltså på lukten. Och nu kan jag äta räkor. Jag äter massor med räkor. Jag kan äta precis allting. Ägg, fisk och räkor. Ägg i mat kunde jag äta, men inte ägg bara som det var. Det var ett ägg alltså. Det kunde jag inte äta, men det kan jag äta nu. Jag äter massor med ägg. Det har varit mitt liv att säga det är sånt där jag längtat efter som jag grät av glädje första gången jag fick äta sill och potatis och ett kokt ägg. Det kan vanliga tycka i vanlig vardag, men för mig var det enormt. Jag kan fortfarande gråta över att jag får äta frukt. Jag blir djupt förkrossad för jag vet vad Gud har gjort i mitt liv. Jag är innerligt tacksam, väldigt tacksam till Gud vad han har gjort. Absolut. Och det är han som ska ge det här. Det är så. Vad säger dina vänner om det här då? Och andra i din närhet? Ja, de flesta blir väldigt förundrade. Det är många och även släkten. De är inte kristen så. Ja. Men alla blir ju förundrade för de vet ju hur sjuk jag har varit. Ja, det är precis. Så att det blir en reaktion utan tvekan. Och så är det, men jag hade inte på papper på lungallergimottagningen. Jag hade astma, det fanns, men inte på allergi. Det har jag inte rätt ut, utan det gick med på egen väg och bara med läkare på vårdcentralen. Så att där fanns inte papper på det, men det spelar ingen roll. Jag kunde inte äta det, och så nöjde med det. Jag behövde inte ha det på papper. Men en läkare kan man ju tycka att det hade varit kul att ha på papper. Bara för att kunna bevisa. Men jag vet ju själv vad som har hänt. Jag tänker att det är svårt att ljuga ihop en historia om att tålat det här i 8 år. Nej. Och inte låter man bli det man älskar mest. Jag älskar frukt och bär och fisk och allt det här. Alltså det var ju som... Det låter man inte bli. Man provar ju tills man blir jättesjuk alltså. Det är ju så. Så att nog har jag varit tillräckligt sjuk av de här sakerna och haft reaktioner och astma. Det var riktigt knöligt. Och speciellt på sommaren när det var pollen. Jag kunde inte gå ut när det var som mest pollen. Utan det fick man ju vara inne då. Då går ju att ta mediciner till en viss gräns och sedan så kan man inte utsätta sig för det. Så att det har varit knöligt och det var så i sommar. Jag fick vara inne, fick ta extra mediciner och det var en knölig sommar. Och så bara försvann allting när Jesus gjorde miraklet. Och det är ett stort mirakel i mitt liv. Väldigt stort mirakel. Jag är innerligt tacksam. Jag förstår. Och väldigt förkrossad fortfarande. Det är jag. Ja, så är det. Det är en stor glädje. Om min tro på Gud växer. Ja, jag förstår. Och det märker jag att det gör även för andra. Ja. Det är andra som har talat som är
kristna och egentligen förstår det om helande, men deras tro växer också. Mm. Det märker jag, och det är ju så det ska vara. Mm. Det står ju i Bibeln att vi ska växa utav tron, som när vi ser under de mirakel att tron växer. Ja, det står ju i Bibeln, så att det, ja.